En sån där rackarrock i liten. Jag växte upp i en förort i Stockholm. Det var ganska mycket kriminalitet. Jag var på väg själv åt fel håll flera gånger och började mitt liv på en helt annan skala. Att sätta sig ner utanför jobbet med sina kollegor är skönt. Man har suttit i 45 minuter på akuten och presenterat sig som läkare. Och när man är färdig, allting som det ska vara, sen så när någon frågar, ursäkta, när kommer doktorn? Unga läkare, premiär 29 mars i Kanal 5.